Vad går förlorat när kulturarv försvinner? Och ni minns att vi ställde den frågan också igår. Och då handlade det mycket om samhällsekonomin och effekter orsakade av coronaepidemin. Det var Gunnar Wetterberg och det var vår förre riksbankschef Lars Heikensten som under Klara Ålviks ledning diskuterade detta. Och det utmynnade i en slags hoppfullhet, det samtalet. Nu fortsätter vi att utforska frågan, vad går förlorat när kulturarv försvinner? Och då väljer vi ett nästan litterär rubrik, att ta farväl av ett landmärke. Det låter ju som Virginia Woolf. Och det här samtalet ska ledas av Emily Bergbom. Och Emily är projektledare för höstmötet. Jag kallar henne för regissören. Hon har koll på allt. Och hon har arbetat fram det här på uppdrag av ämbetet. Hon har tillsammans med Karin Altenberg som vi träffade igår och får träffa i eftermiddag igen arbetat mycket med programmet. Emily som har en stark bakgrund som producent, som projektledare och kommunikationsstrateg inom kultur- och samhällssektorn. Och sedan årsskiftet nu är kreativ utvecklingsstrateg på Uppsala konsert och kongress. Nu växlar jag över till Emily som får presentera sina gäster i soffhörnan att ta farväl av ett landmärke. Varsågod, Emily. Vad går förlorat när ett kulturarv försvinner? I det här samtalet så kommer vi närma oss vad en plats har för betydelse för att skapa tillhörighet och identitet. Jag heter Emily Bergbom och med mig har jag två gäster i det här samtalet som jag kommer att börja att presentera. Johanna Peitikäinen, Johanna Peitikäinen, du är antikvarie på Gotlands museum och du jobbar också på Uppsala universitet och är utbildad konstvetare. Du har tidigare arbetat på konstnärshemmet Brusebo på Gotland och har skrivit boken Heartist som handlar om konstnärsparet Carolina Benedicts Bruce och William Blair Bruce, deras konstnärskrets och deras samtid. Välkommen. Tack. Och vi har också med oss Pernilla Fagerlund. Du är kulturarbetare, musiker och kulturskolelärare. Du är också projektledare och initiativtagare till festivalen Farväl Fokus i Malmberget. Varmt välkommen. Tusen tack. Så Pernilla, under en period så arbetade du hösten 2019 med att förvandla du och vi skulle ju säga hela Gällivare kommun var engagerad i det här, i att förvandla ett 13 våningar högt hus som kallas Fokushuset i Malmberget till en plats där kultur kunde ta plats av olika vis, på olika sätt. Och strax därefter så påbörjades det en rivning av det här huset. Man hade beslutat att riva det här huset på grund av gruvans utbredning i Malmberget. Och inför det här samtalet så letade jag fram en radiointervju i Sveriges Radio P4 Norrbotten med en äldre man. Och han sa så här om hur han kände inför det här huset och att det skulle rivas. Jag känner mycket för det här huset. Det byggdes när jag gick i skolan. Så det är ett minne. Men nu försvinner ju allt annat här också. Fokushuset är bara en byggnad. Det är trist. Är man malmbergare så är man malmbergare. Även om vi flyttar nu så förblir vi malmbergare. Så Pernilla, jag tänkte att du skulle få berätta lite. Vad är Malmberget för plats och vad är Fokushuset för byggnad? Jag tänkte väl att jag skulle börja med att ge en liten bakgrund till själva platsen, samhället Malmberget. För det är ganska avgörande för varför vi valde att ha en festival överhuvudtaget. Men om ni ser på bilden här så har vi då precis här i förgrunden så står Fokushuset då. Det är ganska utmärkande, ett ensamt punkthus där mitt i allt. Längre bort där i bilden så ser man grannsamhället Gällivare, dit många av husen flyttas.
Och det byggs också nytt. Mycket av det som rivs blir då nybyggen. Och så ser ni vårt lågfjäll Dundret där längst i bakgrunden. Tyvärr på den här bilden så ser man inte kaptensgropen som vi har. Det ligger bara några hundra meter till vänster om fokushuset där i bild. Och det är alltså en grop som har bildats på grund av gruvbrytningen som idag är ungefär 1 kilometer lång och 200 meter djup. Som alltså ligger mitt i samhället. Så att det är ganska konkret påminnelse om att det är ett gruvsamhälle. Och om man inte är bekant med vart Malmberget ligger så kan man säga att Kiruna ligger 12 mil norr om Malmberget. Polcirkeln har vi 7 mil söder om Malmberget. Och Stockholm ligger 111 mil söder om Malmberget. Men jag tänker att vi behöver den här bakgrunden lite grann för att man på något vis ska kunna tänka sig in i hur det är att leva och bo och växa upp på en plats som man vet kommer att försvinna, som kommer att förvandlas till en stor grönyta i princip. Och om man ser till allra första början så har ju man hittade malm i slutet på 1600-talet och i slutet på 1800-talet så började gruvbrytningen ta riktig fart i och med att Malmbanan byggdes ut. Och då växte liksom gruvan och samhället fram tillsammans. Mm. Sen så började man på 60-talet så började gruvan liksom lite inkräkta på samhället. Det uppstod områden med rasrisk som man var tvungen att helt enkelt evakuera och riva och flytta de människorna. Så att man kan egentligen säga att den här processen med samhällsflytten och samhällsomvandlingen som vi är i har pågått sedan 60-talet. Det pratas ju ganska mycket om Kiruna till exempel. Men de har inte alls haft den här pågående processen på samma sätt. Utan de har kanske fördelen eller nackdelen, beror på hur man ser det, med att det blir mer, allting händer på samma gång. Och idag kan man säga så är vi i slutet av den här processen. Bara nu i den senaste månaden så har man börjat ta ut fönstren ur fokushuset och det börjar nu vara klart för rivning. Och det är också många av de hus som syns här på bilden är nu borta. Och allting ska egentligen bort. Det ska bli ett stort grönområde så småningom. Ja. Och jag har lite svårt att föreställa mig hur det kommer se ut. Men det, ja, vi stannar inte vid det. Men om vi då går vidare till fokushuset så är det då ett hus som byggdes 62. Det stod färdigt då. Och till en början så var det alltså en plats eller bostäder framförallt för gruvarbetare och deras familjer. Under senare år så har det väl kanske framförallt varit studenter som har bott här. Men det är 13 våningar med 6 lägenheter i varje plus den här lägre längan som man kan skymta där lite grann. Så att det är ju väldigt många människoöden som har passerat här. Människoliv och öden. Någonting som jag fastnade för det är ju att i princip så tror jag att de flesta har någon slags relation till den här byggnaden. Oavsett om man har bott där eller inte så har man har hälsat på någon där eller varit på någon fest eller så. Eller så har man bara en åsikt om hur man tycker att det ser ut. Det har ju varit i privat ägo och man har ju vetat väldigt länge att det kommer att rivas. Så underhållet har ju kanske inte prioriterats direkt. Men det som jag kände
när det blev mer konkret att det här skulle rivas var att jag ville ändå på något vis hylla den här platsen och de människoödena och liven som har passerat mellan väggarna. Vi har ju haft tidigare kulturarvsbevarande projekt, men där har det varit mer fokus på när Malmberget var liksom i sin mest blomstrande period. Så därför kände jag att jag ville lyfta lite utav den här som kanske inte är det traditionellt vackra. Och det som inte är en gammal sliten trälist här, utan det är någonting annat. Och det resulterade i en festival som pågick under en vecka där det var ett 30-tal inblandade kulturarbetare, konstnärer, musiker, filmare och även vårt museum var inblandade. Och det var framförallt lokala kulturarbetare, men jag bjöd också in ett antal andra som har intresserat sig för Malmberget och det som händer där och som jag tänkte kan ge lite andra perspektiv på det som händer och kanske lyfta fram det på ett annat sätt. Mm. Intressant. Mm. Det här huset stod ju för, vad ska man säga, någon slags alltså, en framtidstro när det byggdes, eller hur? Mm. Det har du berättat för mig och jag tänker liksom att det här initiativet som ni tog handlar väl lite om att liksom återskapa berättelser som huset kanske har fyllts med. Men det ni gjorde var att ni fyllde på med ytterligare berättelser genom den här festivalen. Mm. Och det strömmade ju folk till den här platsen. Ni trodde inte det skulle komma så mycket folk, men hur blev det? Ja, nej, alltså, vi hade väl räknat med liksom, den traditionella kulturpubliken som vi har på en 40-60 personer liksom på kulturevenemang. Men det kom ju då någonstans mellan 2000 och 2500 besökare. Mm. Det säger ju någonting om att det här var en laddad händelse, laddad plats. Ja, men man precis. Hade en relation till den på många sätt. Jo, jag tänker det. Att det är, alltså det är både det att man har en relation till det, men också att det är en öppen plats på något vis. Och att det inte kändes som något hinder att gå på de här konstutställningarna och föreläsningarna och allt det. På ett sånt sätt som det kanske gör om det sker på någon slags institution eller i ett konserthus eller så. Mm. Så att det kändes som att det var väldigt tillgängligt på det sättet. Och just det här att, som du sa i början också, att skapa fler minnen. Och det var ju framförallt det egentligen, för att det var så många människor som möttes och man hörde ju folk som aldrig hade träffats tidigare, men som ändå, ja nej, men jag bodde ju här i lägenheten då och då och kommer du ihåg den här och den här som bodde här i huset då? Jättespännande. Vi ska återkomma och binda ihop den här platsen tillsammans med platserna som du ska berätta om, Johanna. Första gången jag träffade dig, det var ju i din roll som antikvarie på Konstnärshemmet Brusebo. Mm. Där är en plats som ligger norr om Visby på Gotland. Det är en fantastisk plats som började byggas år 1900 av konstnärsparet Carolina Benedix Bruce och William Blair Bruce. Det var i nationalromantikens och sekelskiftets anda som de ville bygga det här huset. Och det som var typiskt för den tiden var att man ville sudda ut gränserna mellan det som var ute och det som var inne. Och huset ligger inte långt ifrån ett annan plats som heter Villa Muramari, som även det är ett konstnärshem. Och det här brann 2013, ungefär 100 år efter att det byggdes, så ödelades det i en förödande brand. Och att förstå innebörden av hela den här historien och platsen, så tänkte jag att vi skulle börja med att ta avstamp från Brusebo där du har jobbat. Mm. Och också gå in på vad som hände med Muramaris och vad vi upplever med efter den här branden. Så berätta för oss, vad är Brusebo och vad är Muramaris? Precis, Brusebo som ni ser nu i bild är ju en väldigt stor
villa, ett hem då, som du precis säger, till konstnärsparet Carolina Benedict Bruce och William Blair Bruce, som fastnade för den här platsen 1899. Och de hade varit på Gotland några gånger. Carolina kom från Stockholm, en väldigt välbärgad familj. Hon var ekonomiskt oberoende från födseln och träffar sin kanadensiske målare William Blair Bruce nere i Frankrike. De lever ett kringresande liv och besöker Gotland på sommaren flera gånger som turister. Men fastnar för platsen och tänker att här ska vi nog slå oss till ro lite grann och börja då bygga det som blir Brusebo 1900. Det är ju en väldigt stor villa i trä, som du säger, lite nationalromantik och suddar ut gränsen mellan ut och in i den här parken som blir, det är ett stort område som de har trädgårdsmästeri och trädgårdsmästarbostad och många anställda som jobbar och mycket djur och en engelsk trädgård och mycket odlingar och sådär. Det blir ganska snart ett permanent boende för dem. Det tragiska är att William, han går bort redan 1906. Så att huset inte ens färdigt då, det blir färdigt runt 1910. Carolina Benedict Bruce, som väljer att bo kvar på Gotland permanent och blir sen en väldigt engagerad person både socialt och politiskt och engagerad sig för kvinnlig rösträtt och kulturvården på Gotland bland annat. Hon kommer att kallas för Gotlands enkedrottning och Brusebors härskarinna, så att hon är en riktig kändis. Och hon beskriver också när de bygger Brusebo hur det drar till sig mycket människor redan då. Det är ett stort hus på ön vid den här tiden. Och att folk kommer förbi och vill titta och sådär. Så att redan under byggnationen är det en plats som folk får någon form av relation till. De har liksom 10-15 anställda. Den här udden som det ligger på heter Själsö. Där är de flesta engagerade. De äger väldigt mycket land, så att människorna runt omkring kanske bor på deras mark och sådär. Så att det blir en plats som folk känner till på ön. Men sen, Carolina lever där till 1935. 37 så blir det ett pensionat av det. Det är en stiftelse som tar över när Carolina dör och de gör om det till ett sommarpensionat likt badhotellet, om man har sett det på TV4. Samma gäster kommer liksom år efter år, sitter vid samma bord och äter. Många kulturpersonligheter som dras till den här miljön just för att man sitter bland Carolinas skulpturer, akvareller, Williams målningar. Liksom tycker att det är en inspirerande miljö. Det är också strandtomt, ska man säga, så att man har ju liksom havet där som bakgrund hela tiden. Och det är en pensionatsverksamhet till mitten på 1970-talet. Många också i bygden som engageras och arbetar på pensionatet och jobbar där. Och sen så efter lite olika ägarbyten så är det en TV-personlighet som heter Torbjörn Axelman som kommer dit, som gör flera filmer på platsen, bland annat Lejonsommar och många av 1970- och 80-talets kanske kulturelit i Sverige spenderar då mycket tid på Brusebo och spelar in filmer och sådär. Är det fortfarande en typ av mötesplats då, det här huset? Eller? Verkligen. Det är en mötesplats, ja. Även för allmänheten? Ja, både och kanske. Alltså, det är många som har varit där i samband med de här filminspelningarna och att de har behövt hjälp på olika sätt och sådär. Så att folk i trakten har alltid varit engagerade, speciellt på den här udden Själsö då, i huset, i generationer. Och Lee Hazel bodde ju där också, spelade in sina skivor, Souls Island bland annat. Så att det passerar mycket folk, både kulturpersonligheter men också de som bor på platsen. Och det finns också ett engagemang. Man gör det här till naturreservat i slutet av 1900-talet. Och där finns det ett starkt engagemang från allmänheten också. Att naturen ska bevaras där omkring. Men om vi backar då. Så grannet till Brusebo, får man säga, så ligger ju Muromaris. Som uppförs några år senare. 1915-17. Och då är det konstnären Ellen Rosvall von Hallwyl, alltså dotter till Wilhelmina von Hallwyl på Hallwylska palatset, som tillsammans med sin make Johnny Rosvall, som var Sveriges första professor i konstvetenskap eller konsthistoria, som bygger det här sommarhemmet i en annan villastil, den italienska. Och från början så var det en sån här öppen loggia där man ser de här välvda fönstren nu på bilden. Så att det var också det spelet mellan ute och inne, och de pratade om att de gick i paradiskostym på Muromaris, alltså att de gick helt nakna på sommaren och sådär.
härligt. Det har målats en väldigt en speciell målning här i trädgården. Just det, döende dandin. Jag försöker ju hävda nu att den är målad på Brusebo, men jag gör lite efterforskning där. Du håller på att försöka knäcka en sanning här. Någonstans i skogen däremellan kanske. Ja. Men där är ju en sån här barockträdgård och ateljé och golfbana och tennisbana och sådär också. Så de här två konstnärshemmen finns ju samtidigt i början av 1900-talet. Carolina umgicks med dem efter Williams död. Och som du säger, liksom, döende dandy, det är mycket kulturpersonligheter som är där då. Mm. Det fortsätter ju också sen under 1900-talet. Miramares är ju ett privatägt hem i stort sett hela tiden under 1900-talet. Johnny dör på 60-talet och han har ju gift om sig då, så det är ju hans fru sen som dör först, eller har det ända fram till 1990 egentligen. Och sen händer då det tragiska 2013 i januari att det brinner ner och ödeläggs, får man säga. Och efter det så bestämmer sig ägarna för att återskapa det och bygga upp det helt och hållet. För det var ju en hel del skulpturer i huset, framförallt en stor spis som brann. Precis. Men annars så är det en, många av skulpturerna i trädgården klarar ju sig, men huset som sådant förstördes. Väggmålningar förstördes, spisarna som Ellen hade gjort som var skulptör, och så det försvann ju. Tur i oturen kan man väl säga att Ellen och Johnnys bohag och mycket av konsten fanns på Gotlands museum och finns fortfarande där. Mm. Och där fanns ju också då ritningar och förlagor och Ellens verktyg, så att man har kunnat göra kopior till och med på verktygen och återskapat spisen. Den här stora, största spisen i vardagsrummet där som nu är tillbaka igen, fast i ny tappning. Mm. Ja, och nu, precis, man återuppbygger. Mm. Om man nu binder ihop de här väldigt olika platserna ändå. Mm. För det jag vill också säga är att de här platserna, Miramares och Brusebo, det finns ju ett väldigt stort engagemang för de här husen, fast människor inte bor där. Om man jämför med Fokushuset, verkligen, som är ju ett kollektiv, men det är ju verkligen kollektivt på ett annat sätt än vad Miramares och Brusebo är, som ju från början har varit privatägt och det har varit slutna sällskap, exklusiva sällskap kanske till och med. Högståndsmiljö. Högståndsmiljö. Mm. Och Fokushuset som är någonting helt, något annat. Mm. Mm. Eller hur skulle du vilja benämna det? Arbetarbostäder. Arbetarbostäder. Och studentbostäder. Så vad är, när vi lyssnar på det här och det som har hänt och reaktionerna och förlusten av platserna när det har rivits eller när det sker en förändring i samhället och när det sker en olyckshändelse. Mm. Vad ser ni att det finns för paralleller här i relation till den här platsen? Vad har reaktionerna varit eller vad är det som känns? Men det är ju ett starkt engagemang att människorna kring de här platserna och husen känner på något sätt att de tillhör dem, även om man aldrig kanske har bott i dem. Mm. Det vet jag, vi pratade om också för ett tag sedan att även om man inte har bott i Fokushuset så är det ju det landmärke det är. Mm. Och att det ska försvinna, det betyder ändå någonting för folk, oavsett om de har levt i det eller inte. Ja. Och så är det ju med Brusebo, Miramares också. Båda de husen är också byggnadsminne, det kan ju vara värt att säga. Och Miramares, Brusebo, det är relativt väl dokumenterat. Mm. Och bevaras och återskapas. Fokushuset kommer vi inte tillbaka? Nej, det är inte en av de byggnader som man kommer återuppbygga. Nej. Eller ersätta egentligen. Det finns ju, men jag tänker mycket på det att det här med den här branden på Miramares, att det var som att det kom så plötsligt. Och här är som skillnaden är att det här är verkligen inte plötsligt. Man har vetat det här alltså väldigt, så väldigt länge. Ja. Och det påverkar ju också så mycket hur man... Alltså man påverkas när man växer upp i det här på något vis. Mm. Eller lever i det. Mm. Så det är väl en av de största skillnaderna. Det var kanske inte någonting gemensamt direkt. Nej, precis. Men även om man har vetat om det länge så tänker jag att det är någonting som
berör folk och gör ont ändå. Mm. När jag lyssnade på dig i början om förflyttningen och också den här mannen från radioprogrammet som jag lyssnade på, så funderar jag också på att den här förflyttningen som Malmberget gått och går igenom, och det är liksom ständig så här rörelse på något vis. Skulle man kunna säga att rivningen blir ett levande kulturarv? Alltså, skulle man kunna tänka så? Eller är det barockt att tänka på det sättet? Nej, men så är det väl absolut. Mm. Och alltså det dokumenteras ju väldigt mycket också av det som händer. Och det är väl kanske egentligen mer de senaste åren, de senaste 10-15 åren kanske, som det har blivit mer tydligt, även fast samhället liksom har förfallit lite grann och det liksom har varit på gång väldigt länge, så är det nu som man har börjat fotografera och filma och sådär. Men det är ju som en sida utav det. Den största delen i det här egentligen var väl kanske, ja, men just den här festivalen var ju mycket för att skapa en plats där man också kunde prata om det här och hur det påverkar en och hur det känns. För att när man pratar om så här stora saker som att evakuera ett helt samhälle, så blir det ju, det blir ofta mycket det praktiska. Var ska vi bygga nytt? Hur ska vi lösa det med hyresbostäder och villor? Men det som verkligen behöver diskuteras mer, tror jag, det är just hur det påverkar oss. Mm. Och vikten av att liksom hålla minnet om Malmberget vid liv ändå. Mm. Och hur kan man göra det? Jag tänker ju att det är genom att prata om det. Framförallt, alltså bilder och filmer, absolut. Men det som berör mest, det är ju de här historierna om vad det har betytt för en. Mm. Jag menar, Fokushuset, där har jag spelat bingo med min gammel mormor och ätit palt med mina vänner. Och det är liksom, ja. Nej, men så är det ju. Och det tänker jag också kring Brusebomur och Maris, när jag har arbetat där som antikvarie och guide, så är det ju jättemycket folk som har kommit och sagt att på 60-talet så var jag här som barn, och då var det en kvinna här som varje sommar drack päronlikör framför spisen så fort det regnade. Och det skapar ju verkligen livet i platsen, de här berättelserna. Precis. Mm. Vi har fått in en publikfråga från någon som följer vårt samtal just nu. Mm. Som skriver så här, att många konstnärshem görs om till museum, vilket kan ge nycklar till konstnärskap men också bidra till ett fokus på konstnärers biografi mer än ett konstnärskap. Mm. Vad tänker ni kring det? Brusebo är ju ett av de konstnärshem som har blivit museum. Nu, det glömde jag kanske säga inledningsvis, men sedan 2014 så är det ju öppet som ett museum. Medan Muramaris inte alls är det, utan det är ju en privatbostad. Det är ju också, på Brusebo väljer man ju då att visa upp Carolina Williams historia. Det är ju den man har återskapat, så att de här liksom 80 åren efter finns ju inte bevarad alls på samma sätt. Vad var frågan nu? Ja, men vad vi tänker kring att det är ju lite det du har berättat om, men jag funderar också på om man ska ta den frågan vidare ett snäpp. Skulle det gå att kunna betrakta Fokushuset som ett annat typ av, inte konstnärshem, men så här arbetarklasshem? Och skulle man liksom kunna förvandla ett sånt hus till en sån typ av mötesplats där man återberättar de berättelserna? Om vi ponerar att det hade funnits kvar. Mm. Går det liksom, för det, vi har ju en del konstnärshem, både, alltså framförallt i Sverige och utomlands. Och det finns många som kämpar för att konstnärshem ska skyddas, bevaras, tas vidare, och man kanske misslyckas med det för att det finns olika privata intressen i vad som ska hända med platsen efter. Men, och där finns det ju liksom ett specifikt intresse då av att berätta
specifika berättelser vidare om konstnärskap och deras liv. Men de här berättelserna, det är inte lika självklart att man skulle förvandla ett sånt hus till en sån typ av ett museum. Mm. Men det kanske inte ens är tanken. Det är ju en jättehäftig tanke. Jag kan säga att ursprungligen så var min idé att alla lägenheter skulle fyllas med någonting. Att det liksom skulle öppnas för hela samhället, alla föreningar, skolklasser som ville göra någonting hade kunnat göra, alltså ha en hel lägenhet att ställa ut i. Mm. Och att det liksom hade varit levande på det sättet och verkligen fått med så många som möjligt. Nu var det ju lite tidsmässigt så skulle man ju börja sanera. Så att egentligen skulle det här ha tagit plats 2020. Och så här i backspegeln kan man ju säga att det var ju himla tur att vi gjorde det här 2019 ändå. Och då hade det också blivit någonting annat. Men jag tänker väl att det ska vara en mötesplats är det viktiga. Sen om det är ett museum eller vad det nu kan vara. Vi pratade ju också tidigare om det här med att fylla ett hus med konst. Mm. Ja. För att på eran festival så var det väl olika liksom, konst, var det inte det? Olika evenemang liksom, i huset. Mm. Att man fyllde upp det verkligen med olika konstaktiviteter. På Brusebo är det ju fortfarande stipendiater varje år som kommer genom testamentet från Carolina Benedictsbros från Kungliga Konsthögskolan och från Kanada som varje år kommer för att liksom fortsätta konsthistorien och få vara där under 10 veckor och utveckla sitt konstnärskap. Och för det tänkte jag på. Mm. Alltså verkligen att där skulle det finnas just det här att det också är öppet på något vis. Att det inte bara är ett museum man får komma dit och titta utan den här kreativa atmosfären bidrar. Ja, man har inte bara fryst tiden. Nej. Och backat 100 år utan att det byggs på hela tiden kontinuerligt. Ända sedan 1937 har de här stipendiaterna kommit. Så att kan också se en fantastisk liksom, samling av sådana konstnärer. Ja. Vi har en annan fråga här också. Det kanske riktas till dig, Johanna, men är byggnadsminnesskyddet en tandlös skyddsform i relation till denna diskussion, till exempel vid försäljning? Det kanske inte jag är rätt person att svara på egentligen. Men det är klurigt alltså med privata ägare och liksom privata intressen och att med Muramaris är det ju ändå fantastiskt att det har liksom återuppbyggts så att det finns, där finns det också andra krafter som är väldigt engagerade i det huset och vill att det ska komma liksom allmänheten till gagn och att det. Men hade det varit bättre för kulturarvet och liksom en plats som räknas som ett kulturarv att det är ägt av oss alla av en offentlighet än av en privatperson? Eller beror det lite på, jag tänker till exempel, det finns ju en del platser som ju är helt stängda för allmänheten för att det ju alltid har varit det har varit privatbostäder men man känner så mycket för den här platsen men skulle det ge mer av att vara öppet för fler, alltså skulle det bli öppet för fler om det var ägt av en offentlig organisation. Ja, men det är möjligt att det skulle bli det. Och vi har ju också pratat om till exempel det som sker i Visby i innerstan. Att det blir mer och mer hotellverksamheter och en ödestad på det sättet. En kuliss. Men där tänker jag väl att det är helt fantastiskt att man har valt att försöka återuppbygga det här. Mm. Det är ju säkert inte alla som hade gjort det. Nej, det är verkligen inte precis och har resurser och viljan och kunskapen. Ja, men precis. Mm. Och sen har vi ju, om jag på något vis ska ta det där till Malmberget, så är det ju väldigt många byggnader som har, nu kommer inte jag ihåg vad det kallas, men man har ju gjort en genomgång av alla byggnader
vilka som är kulturminnesvärda. Mm. Eller så. Ja. Och ja, man har gjort den genomgången och sen så ska det ändå rivas. Mm. Så, för att det är... Ja, Malmberget kan inte finnas utan gruvan. Nej. Och gruvan kan inte finnas. Ja, ja det där, mm. för där är liksom en industri, ett jobb som på något vis driver på utvecklingen. Och likadant det du refererar om en Hansastaden i Visby. Så där är det också jobb som driver utvecklingen som också då skapar tomhet i mellanrummet där. Mm, precis. Och hur kan det här få balansera bättre? Ja, det är ju en komplex fråga. Mm. Lös det här. Men eller hur? Det är intressant. Det är också det är helt olika typer av kontexter och platser och städer detta. Mm. Men jag tycker det låter som att det ändå finns att det skapar ett tomrum där annars det mänskliga livet skulle kunna få ta plats. Mm. Mm. Verkligen. Mm. Det är det. Men hur kan man då göra? Vi har en annan fråga här. För att det finns ju som du sa många K-märkta byggnader i vårt land. Men hur ska man kunna återanvända dem, skriver en person här, och övertyga städer och kommuner att öppna upp dem för allmänheten? Ha, du som har jobbat med Gällivare kommun, det var ju ändå en stor satsning där hela kommunen var med och byggde upp detta. Det här var inte en persons verk. Vad bär du med dig för erfarenheter från den processen? Men det är väl alltså framförallt det här med platsens betydelse, att det var en plats som många hade en relation till, som man kände var tillgänglig för en. Och ja, men om man vill göra kulturarrangemang till exempel, så är det tänker jag är så otroligt viktigt, och att våga lämna de här konserthallarna och museerna. Ja, precis. Och göra saker utanför. Mm. Men det har vi pratat om tidigare också, jag och du, att det här var Fokushuset var en byggnad som nog många kände att de kunde gå till, en byggnad där de känner sig trygga kanske, och en liksom del av staden som man kan identifiera sig med. Mm. Vi har pratat om liksom trösklar som finns för att ta till sig kultur och kulturarv. Och, om man tittar på Muramaris och Brusebo så är det ju verkligen en högreståndsmiljö som ganska få personer i vårt land har tillgång till. Och att då känna det naturligt att komma dit och ta del av det. Det tror jag att vissa får kämpa med. Som avslutning tänkte jag ta in en reflektion som vi också fått in. Där en person skriver, jag tänker på precis det ni är inne på nu. Platsens värde av att där sker möten, utveckling av konst men också sociala sammanhang. Ett museum blir lätt ett uppvisande. Man kommer som en betraktare. Mm. Platsens egentliga värde kanske mister sin funktion. Vilka krafter kan arbeta för och med platsers relationella värde och funktionella värde? Mm, ja, men det här är jätteintressant, för att jag tycker att på något sätt finns det en gemensam nämnare med våra objekt i att det handlar om gemensamt skapande mer än att man är en betraktare. Mm. Att man är med själv och bidrar till kulturen. Och det tror jag är jätteviktigt för att hålla kulturen levande. Och då gäller det att vi är några som bidrar till att andra också vill skapa på sådana platser. Pernilla, vill du säga några avslutande ord om de här tankarna? Ja, nej, men jag håller med. Alltså just det här att göra det så tillgängligt för så många som möjligt. Samtidigt som man också vill ha de här smalare rummen på något vis. För de behövs också. Mm. Men att verkligen tillgängliggöra, framförallt när det gäller kulturarv ändå, att tillgängliggöra det för så många som möjligt. Mm. Tycker jag är jätteviktigt. Då får vi avsluta där. Men samtalet fortsätter i andra sammanhang.
Och tackar er så jättemycket. Tack för att ni kom hit. Tack.